Välkommen till Styrsökäret. Skandiamäklaren har fått det stora nöjet att förmedla Villa Solvik på Styrsökäret. Den gamla läkarbostaden byggd 1909. Nu är vi på MS Rivö, ska till Styrsöskäret. Styrsö har varit omtalad sedan 1200-talet. Man tror att namnet kom från att Styrsö var ön som man styrde mot när man sökte sig mot land. Styrsö har varit permanent befolkad i nästan 500 år. Idag är Styrsö en stadsdel i Göteborg. Ön är bilfri, cykel, lastmoppe eller golfbil är främsta transportmedlen här. Äntligen! Visste ni att nu är en av de mest fantastiska fastigheterna på Styrsö till salu? Med direkt närhet till havet, på en parkliknande tomt, i det före detta sanatoriet, före detta läkarvilla på Styrsö till salu. På Styrsö finns det cirka 1400 bofasta invånare, året runtboende. Här på Villa Solvik på Styrsöskäret når du färjan, det är cirka 100 meter till den. Och med färjan når du Saltholmen och därifrån med buss in till Drottningtorget. Så tar det inte längre än 35-45 minuter. Det är välkomna att komma hit på visning. Ring Skandiamäklarna i Västra Göteborg och boka en tid.